Välkomna till Nyhetsmorgons terapisoffa. Efter matchen igår så känns det som att vi behöver en liten debriefing, så att vi har bjudit in till och med en präst här. Ja, exakt. Helle Klein, välkommen. Viktor Kalda, supporter. Inte riktigt präst, men nära. Du är väldigt dyrkande fan. Men vi ska börja med vår kollega Anna Brolin på plats i Visby, som har hjälpt oss genom hela den här fotbollssommaren i Simor och TV4. God morgon. Vad är dina känslor så här efter matchen igår? Ja, men det är klart att det finns en besvikelse. Ja, framförallt kanske om man ser till insatsen hos de svenska spelarna igår. Visst, England är numret för stora och de ska vinna. Men det krävdes ju personbästa. Och det snackade Jan Andersson väldigt mycket om hela turneringen. Och det var verkligen personbästa som hade krävts från samtliga. Och de nådde inte hela vägen upp dit. Det kan vara trötta ben, det finns ju flera orsaker. Men ja, lite besvikelse för den insatsen just. Men det var inget att snacka om. England är bättre på alla positioner. Och ser man till pengavärdet, jag menar Sveriges värde är 120 miljoner euro. Bara Harry Kanes värde är 150 miljoner euro. Det säger ju en hel del, men jag tycker vi ska känna stolthet. Jag hade förmånen att se den här matchen på lokal eftersom det inte var vi som sände. Och reaktionen direkt efter slutsignal tycker jag ändå summerar lite känslan. För det var verkligen stora applåder till det svenska landslaget. De ska känna en enorm stolthet, för det här var ingenting som jag varken, eller alltså några kanske experter trodde på förhand såklart, att Sverige skulle vara topp 8 i ett VM. Vilka spelare tycker du har stuckit ut, eller vilka personer har stuckit ut? Vilka har ökat sitt värde under det här mästerskapet? Ja, Robin Olsen i målet. Han kan nog se fram emot en lite häftigare klubbadress, tror jag. Och ja, Andreas Granqvist, alltså, han har ju varit helt enastående. Även Victor Nilsson Lindelöf, så att de tycker jag verkligen har stått ut något alldeles extra. Brittiska medier i Spanien att verkligen ha med de spelarna. Framförallt Andreas Granqvist, han har ju varit med i omgångens 11 flera gånger faktiskt. Så att, ja, de har verkligen imponerat något alldeles särskilt på mig. Tycker du att framtiden är ljus för svensk landslagsfotboll? Ja, när det handlar om just Andreas Granqvist så är ju den stora frågan om han kommer, om det var hans sista landslagsmatch eller inte. Han har ju sagt själv att han ska smälta detta, och sen så får vi se om han kommer att fortsätta. Det lutar väl åt att det kanske var sista gången vi såg Andreas Granqvist. Men ja, jag tror att framtiden ändå på något sätt är ljus. Framförallt så har man ju visat att Janne Anderssons idéer, lagbygget, kollektivet, det kan räcka otroligt långt. Jag menar, tänk på att Lionel Messis Argentina, Cristiano Ronaldos Portugal, Andreas Iniesta Spanien, de tog sig inte lika långt som Sverige tog sig. Och det kan ingen ta ifrån det här landslaget. Och det här är ju verkligen den största prestationen på här sidan sedan 1994. Mm. Du, kort Anna, visst är det så att du ska hem till presskonferensen idag? Vad händer? Ja, precis. Landslaget kommer ju att flyga, lämna Samara och landa på Arlanda, och de kommer att få ett mottagande där, och en presskonferens kommer att hållas 17.30, och den kan man följa på Fotbollskanalen och Nyheterna live. Så jag ska packa ihop mina saker och flyga till Arlanda och ta emot det här landslaget. Så det får ni ju inte missa en sån här dag. Tack så mycket Anna Brolin från Gotland. Ja. Nu vänder vi oss till er. Vad är era intryck, om vi börjar med Helle, från det här VM:et? Ja, nej, men det är ju precis som Anna sammanfattade. Det är ju liksom besvikelse igår, men också en enorm stolthet. Men det är ju det som är så underbart med fotboll. Det är verkligen de stora känslornas högtid hela tiden. Man slängs mellan hopp och förtvivlan. Och det är klart att vi var väl invaggade i någon kanske falsk förväntan att Sverige skulle gå längre än till kvartsfinal. Och ja, det gick ju inte alls igår, men vilken laginsats ändå. Fantastiskt. Viktor, du har varit på plats i Ryssland i omgångar. Ja, fram och tillbaka. Och det här landslaget har ju fått den att börja tro. Alltså det är nästan sen Marcus Bergs mål mot Holland 2016 i starten på VM-kvalet, så sådde Janne ett frö om tro för både laget och supportrar. Ja. Vilka intryck har du av Ryssland? Bra, måste jag säga. Alltså
framförallt när jag tänker tillbaka på Ryssland så tänker man ju kanske inte först på ryssarna utan snarare sammanhållningen mellan de svenska supporterna men även andra länders supportrar. Man har träffat peruaner och mexikaner och colombianer och alla förenas i det där mästerskapet. Och jag tror att du kan åka själv till Ryssland under ett VM i alla fall. Jag var på åttondelsfinalen och det löpte ju på ganska bra, smidigt. Ja, och vi var till och med ute och bilade på de ryska vägarna. Det är väl kanske inget jag skulle rekommendera alla, men det var i alla fall det var en erfarenhet i alla fall. Ja. Men Helle, när vi gick ändå till kvartsfinal, det är ju väldigt bra jobbat. Mm. När insåg du att det här laget ändå kan besegra oddsen så att säga? Ja, men alltså, egentligen har det ju varit helt fantastiskt redan i kvalspelet, i gruppspelet, att vi slog ut stora nationer. Italien kom inte ens med till VM. Och på ett mirakulöst sätt så vann vi vår grupp nu också. Att Tyskland, de forna mästarna, inte ens kommer till åttondelsfinal. Och det är ju liksom, VM har ju verkligen ett överraskande VM, för de stora givna fotbollsnationerna är ju utslagna. Mm. Brasilien, Spanien, Portugal, Argentina. Frankrike är kvar. Ja, Frankrike är kvar. Och det är väl, ja, jag tror ju kanske personligen mer på Belgien, men det kommer bli väldigt, väldigt spännande. Frankrike är fantastiskt också. Men det är ingen baksmälla nu att Sverige åkte ut. Du fortsätter följa mästerskapet? Jag fortsätter absolut. Jag såg den enorma kampen senare igår kväll mellan Kroatien och Ryssland. Mm. Och det var ju en enorm kamp. Och där Kroatien kommer bli svåra, tror jag, för England faktiskt. Ja. Yeah. Vad tror du, Viktor? Nej, men jag hoppas att Belgien eller Kroatien vinner. Jag hoppas att vi får se dem i final och att ett nytt land vinner VM. Ja. Det hoppas jag också. Ja. Men Viktor, du följer ju landslaget nära. Vad tror du om fortsättningen nu? Vilka spelare slutar? Vilka blir kvar? Ja, Anna var inne på det. Jag tror att Granqvist, det kan ha varit det sista vi sett. Är det så? Ja, men han slutar på topp och ska börja spela i Superettan nu. Det kan vara svårt att hålla samma tempo. Sebastian Larsson får vi se. Båda de går ner en nivå kan man säga. Sen även läste jag Ola Toivonen och Marcus Berg deklarerade ju inte fullt ut att de kommer fortsätta igår utan att besked skulle dröja. Ja. Vad har vi för återväxt då? Ja, Gudetti och Isak Kiese Thelin står ju där som 3 av 4 i anfallet. Så vi får hoppas att de steppar upp där. Och på backsidan är det ju helt lugnt. Lindelöf tycker jag var bäst i hela VM i bakgrunden av Granen. Och Pontus Jansson kan nog fylla Granens skånska skog. Skånska skog. Nej, men, och det är ju det som är faktiskt trösten idag. Det är ju att Janne håller på här och bygger ett fantastiskt lag. Och att det finns en återväxt. Det är en ung generation som kommer nu. Och jag ser verkligen fram emot EM här. Och sen kan vi väl trösta oss under tiden att det blir ett VM nästa år också. Och då tar tjejerna hem det i Frankrike. Så att, där har vi en bra chans. Sverige, det känns bra faktiskt. På alla fronter. Ja. Jannes mål var ju faktiskt nästkommande EM. Det här VM:et får vi nästan se som en bara uppbyggnad. Alltså. Så sa ju Southgate också. Det är en sån här lätt grej man säger när man vill ha bort pressen. Vi satsar om 4 år eller 8 år. Och så. Ja, det blir spännande att fortsätta VM. Vi fortsätter bänka oss. Du hejar på Frankrike, va? Ja, självklart. Ja. Nu kan jag äntligen hänga på Frankrike. Nu är det fritt fram. Jag hejar också... Jag vet inte, det är lite kluven mellan Belgien och Frankrike. Men vi får se. Fast jag som utrikesreporter hade ju sett fram emot en match mellan Sverige och Ryssland i Moskva. Det hade varit helt galet. Jag hade biljetten bokad. Men... Ja. Åk ändå. Kanske det. Stort tack för att ni kunde summera Sveriges VM-resa. Tack så mycket. Tack.